kände igen dem. Oj. Det var lite små bitar. Det är de bara de gröna kantinerna som fattar. Mercy. Klass 1. Jag har faktiskt aldrig ätit det. Annars har man svårt för hunden. Hunden har förtunnit över slutet. Ska vi göra det eller? Äta palten finns fröjlig. Känner vi halsen? Inte. Nej, de får sitta, de får göra en pinne. Det är inte en perfekt. Du ska gå hit och
Men den är tunnare så. Ta det lugnt. Det är nita, det är ett tungt ansvar för de som leder i sådana här projekt. Ja, just det. Fast jag placerar den under hakan istället. Jaha, ja just det. Det är 2 timmar kvar. Prata med ner. Vi hinner. Den ska sitta fast så här. Skruva från det andra hållet. Ni får peka om ni vill ha den här då. Ta 15 meter ungefär. Morrhår. Montage. Nu kommer ett helt gäng på studiebesök här. Nu kommer alla journalister. Oh, du kommer inte gå och sitta på flotten. Vem var det? Det är livsfarligt. Now it's war! Vem har tändstickor? Oj, förlåt. Nu kommer pressen, nu får ni kamma. TV! Det här plånet sitter uppe på bron. Jag tar det. Bra. Mårten! Hej, hej! Ska detta sluta? Ja.
knicken! Dra till rätta knicken! Nu tar vi om. Nu tycker vi. Nu får du testa och köpa dig själv. Thank you.
Hej Lars! Fodra din käft! Esa! Expert Peter. Det är snyggt fighting face, Mårten! Thank you.
att han kommer bada frivilligt. Ja.